Stirrade Svantesson ner matpriserna? Var Jimmy Åkesson verkligen oskyldig? Och hur långa är egentligen Billströms veckor? Allt i veckans redasvika där vi sammanfattar året som gått med glimten i ögat. Det lackar mot jul och nyår, så vi tittar tillbaka på året som har gått med en liten årskrönika. Vi börjar med matpriserna. Vad gör regeringen åt de högsta matprishöjningarna på 70 år? Först och främst tänker jag hålla ögonen nu på alla de här tre matjättarna. Hålla ett öga på? Fortsätter matpriserna öka så kan vi vara ganska säkra på att regeringens nästa åtgärd blir att hitta art med fingret. För någon riktig åtgärd verkar vara långt borta. Svantesson fortsatte titta och matpriserna, ja, de fortsatte öka. Dyraste julkansen någonsin. Sverige missade flera idrottschanser, men här på fredagsfika missar vi dem inte. Sverige fick inte fotbolls-EM 2025. Det kommer istället att spelas i Schweiz. Vem bär ansvaret? Statsministern? Fotbollsförbundets nya ordförande? Vem var det egentligen som skrev på för att Sverige skulle få arrangera EM? Hmm. Han ser vart bekant ut. Inget EM, alltså. Men OS, då? Förra gången Moderaterna ville OS, ja då lät det så här. And as my favorite song goes, you can dance, you can jive Having the time of your life. Ooh. Då fick Italien OS. Vi gick bet där också eftersom de nödvändiga statliga garantierna saknades. Men det var inte bara OS vi fick vänta på. Våren är här, men elstödet som skulle vara på plats i november, det låter återigen vänta på sig i norra Sverige. I god tid innan jul, sa Kristersson. Frågan är väl bara vilken jul? När de väl kom, ja, då gick det väl sådär. Till och med Jan Manuel gav sig in i debatten och kritiserade Ebba för elstödet. Då går Ebba hela varvet runt och kritiserar sitt egna elstöd för att vara orättvist. Det här, det är inte ett värdigt system. Och Nato, ja, det väntar vi fortfarande på. Ni vet det där som bara skulle ta några veckor. Det är nu 60 veckor sedan regeringen sa att vi snart skulle gå med i Nato. Det var tyvärr inte enda gången de gav det beskedet. Den nya regeringen var så mycket trevligare än den förra och inte tyngd av en massa politiska bindningar. Nu skulle det gå lätt. Snart skulle vi vara med i Nato. I veckan blev Nato-mötet kortat för att den svenska välkomstceremonin fick ställas in. Billström säger att vi säger precis som förut. Ja, jag kommer naturligtvis att säga det som vi alltid säger. Man skulle kunna tro att det är en del av problemet efter 60 veckor, för det verkar ju inte fungera jättebra. KD stod en gång för etiken i politiken. I år har de haft det tufft. Vad är det egentligen som händer i Kristdemokraterna? Efter att partiledaren tidigare dömts för förtal Europaparlamentarikern rökt kammarvis och pratat ut i TV och partisekreteraren anklagas för sexbrott och avgått. Så undrar nu allt fler kristdemokrater vad KD egentligen står för. Och som om det inte var nog så lyckades KD hitta en efterträdare som både tvingas avgå för att han baktalat partivänner på nätet och dömts för miljonbedrägeri. Roligare var det för Liberalerna. Martin Melin kom in i riksdagen igen. Robinson-vinnaren Martin Melin är ny utrikespolitisk talesperson för Liberalerna. Fett! På kort tid har han utropat Turkiet till demokrati. På så sätt så faller ju faktiskt Turkiet in under benämningen demokrati. Läs på väldigt mycket bara för att senare kritisera utrikesministern för att han kallar Turkiet för demokrati. Man kan väl säga att han gör tolv liberalers jobb. Hela landsmötet på egen hand med andra ord. Jimmy. Åkesson fick inte riktigt den uppmärksamhet de förtjänade. Alltså katterna Jimmy och Åkesson. Jimmy Åkesson är oskyldig. Ja, alltså inte den Jimmy Åkesson, utan katterna Jimmy och Åkesson som SD-kattkvinnan påstod ha twittrat rasistiskt från SD-kattkvinnans konto. I tingsrättens utredning har nu SD-kattkvinnan erkänt att det var hon och inte katterna som twittrat. Därför riskerar hon nu sparken från tingsrätten, men kan lugnt sitta kvar som SD-företrädare. Har inte SD nolltolerans mot rasism? Jo, men inte för dem som har några katter att skylla på. Runt 30 fredagsfiker har det hunnit bli. Lite sämre har det gått för våra kollegor på Riks. Skulle du köpa en begagnad bil av den här mannen? Usch! En bättre begagnad propagandakanal då? SDs Riks går nu så dåligt att SD vill sälja av hela kanalen. Vem som ska köpa är oklart, men intressenter kan nog räkna med ett stort lager av dickpics. Nyheterna har kommit från hela landet, som den här från Umeå. Sverigedemokraterna i Umeå vill lägga ner jämställdhetsutskottet som det enligt dem är för kärringar. Men i SDs budget föreslår de istället att jämställdhetsutskottets budget ska öka med flera miljoner. Pengarna de ska tas från hembygdsföreningarna. SD har helt enkelt blandat ihop siffrorna. 400 000 euro motsvarar ungefär i svenska kronor 40 000 miljarder kronor. Och det är väldigt mycket pengar. Och vi får väl vara glada över att de inte styr över ett land eller något annat viktigt. Det jämnar jag ordet till Jimmie Åkesson. Tack så mycket! Partiledarna har också fått ha det lite kul under året, som här när vi gav dem nubbar. Det är midsommar och ska vi tro senaste opinionsundersökningen kan Magdalena Andersson ta sig en 38,6 i nubbet i sillen i år. Kristersson får sput ut sin ordentligt med sina 19,1%. och Johan Persson med 3,4%. han får nöja sig med en lätt öl vid grillen. Ha. Persson har väl halverats sen i somras och var nu runt procent. Men vem av partiledarna har haft det roligast? Då? Ja, det har ju självklart Ulf haft som jobbat dag och natt på mingel efter mingel. Skönt då att vi har en hårt arbetande statsminister. Jag har jobbat dag och natt. Dag och natt? Public service försökte reda ut vem som egentligen var roligast i riksdagen. Enligt public service är vi roligast i riksdagen. Nåja, konkurrensen är väl inte direkt mördande. Blank. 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 Men äh, allt blir väl ändå lite roligare på danska? <laughs> Sverigedemokraterna fortsätter deras digitala utveckling. En arabisktalande AI, Jimmy. Det är inte nämnt att vara komiker i det land. Snart är det dags för ett nytt år och nya nyårslöften. Men misströsta inte. Romina har en lösning. Hur går det egentligen med nyårslöftena? Ser det mörkt ut? Har du sprungit färre runder istället för fler? Kröka varje dag istället för bara på helgen? Eller börja röka glänn utan filter istället för att lägga av? Lugn, det finns hopp för dig. Pröva bara Romina-metoden. Nej, Sveriges klimatmål ligger fast och den här regeringen arbetar efter dem. Ös på, men hävda med en fas att målet, det ligger fast. Nej, nu knyter vi ihop säcken för i år och vi är tillbaka i mitten av januari. Tack alla som har tittat. Tack alla som har swishat. Jag önskar er en riktigt god jul och ett riktigt gott nytt år.